Åker hela förra sommaren som en Dodge Coronet 68 med 318 i. Men det sitter ju en Hemi med 427 originalhästar. Bilen går som fan. Alltså jag kör om bilar på bilar och massa japanapor. Och jag hänger på bra mycket med den här gamla raggarbilen. Jag var upp till Stockholm på American Car Show i Norrtälje. Jag vet inte vad som gick fel eller rätt. Bilen är jättesliten, patina står där på utställningen med stora hjul och riktigt frän. Men det var ju ingen som hajade, förstod vad jag hade gjort för någonting. Satt på en gammal cross på en ny bil. Inget pris där dock. Åker hem, tävlar med lite bilar där på E4, kör lite cruising i Avesta, åker hem. På vägen hem klockan 2 på natten, då klev en älg ut på vägen, körde på en älg med bilen. Så fick massa problem där, skärmen, dörr, huv, B-stolpen, riktigt knöligt. Tryck ur framrutan, sparka ur den, hoppa in i bilen och bröt ut framskärmen så gick och kör bilen hem. Vill inte ringa hem, vill inte ringa skjuts, mådde så jävla dåligt för att den där bilen var ju där absolut inte fick hända. Så när bilen kom hem då har det varit ett jävla kalabalik med farsan och undrar vad fan i helvete vad vi har gjort, vad vi har varit ute på. Så att då fick jag väl den att då måste jag lacka om bilen, den här patinan, det gick inte att rädda. Ställde upp han som hela förra vintern, körde här på dagarna klockan 7 till 6 på kvällarna, jobbar åt farsan då. Och sen från klockan 6 upp till 10-11 kvällarna körde på koronetten, byggde om den, böt allt som var skadat. Ja, så fick jag ordning bilen till Elmia igen då. Det var andra gången bilen var där, men nu är han lackad, riktigt schysst. Men dock, jo, jag fick ett pris faktiskt, Plast Winner någonting.